Ursäkta grabbar. Ursäkta grabbar. Det är bara vatten. Det är bara ett skämt. Ursäkta, det är bara vatten. Förlåt. Ja, det är vatten, förlåt. Ja, det är inget problem. Det är skämt. Ja, jo, men det är inte kul att hålla på. Inte? Nej, faktiskt inte. Det är bara socialt experiment i skolan. Ja, det är det. Ursäkta, pratar ni svenska? Do you speak English? Excuse me, it's just water. It's just water. It's just a joke. Ursäkta, det är bara vatten. Det är bara socialt experiment i vår skola. Är det okej, eller? Ja, det är okej. Ja, en bra dag.